stockholmare brukar sällan vara särskilt populära i Göteborg. Men om man beskyller göteborgarna för stockholmshat så kan man lugnt säga att det är besvarat. I alla fall i konstverket Vedergällningen som man har kunnat se bland annat på Stockholm Art Fair, alltså den stora Sollentuna-mässan, konstmässan i Sollentuna utanför Stockholm. Och den göteborgshatande upphovsmannen är konstnären och arkitekten Mikael Askergren. Vi som är födda på 60-talet har, om inte fått vår barn förstörd, så har vi åtminstone fått vår världsbild starkt förvrängd och göteborgiserad på grund av väldigt mycket göteborgska dramaproduktioner i 70-talet, hem till Lära för livet, Albert och Hebbe, rakt nedstigande led till Rena Rama Rolf idag och Loket. Det här är ett projekt som handlar om att hämnas på göteborgarna för allt ont de gjort oss genom åren, för den göteborgska kultur, aggressiva kulturimperialism som har varit väldigt dominerande, speciellt i media, de senaste decennierna. Jag har aldrig bott i Göteborg själv, men jag tycker ändå att Göteborg är en alldeles för stor närvaro i mitt liv. Jag förstår inte varför göteborgarna ska ta så mycket plats i min vardag. Det är klart att det är det som sker i Stockholm som är intressantast. Det är hit de hungrigaste och mest ambitiösa människorna beger sig. De som har vassast armbågar och som är villiga att jobba hårdast för det de tror på och så vidare. Det är inte ett dugg konstigt att här händer det som är mest intressant. I landsorten kan man få billigare boende, ren luft. Och i landsorten är det mycket lättare att skaffa sig en position och märkas och verka intressant i den lokala eliten. Det sker ju då till priset att förmodligen är det man håller på med inte särskilt intressant ur ett riksperspektiv. Ja, vi ber lite om ursäkt för ljudet där.